Ja, men där är den. Fram. Ciao, ciao. Fram med Aten. Bra resa. Lång resa. All right, all right. Bla, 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 bla. Tyst med dig. Pausa filmen. Nu tar vi det här från scratch så alla hänger med. Det här är jag, Hampus. Här har vi då Alex. Och det här är Benny. Vi är tre orutinerade grabbar som har köpt en segelbåt i Grekland och just nu befinner oss på Arlanda. Med andra ord, det är nu som äventyret börjar och ja, ajt, kör vi. Här har vi El Capit. Hey boys, kan inte ni berätta vad som står på agendan? Into the ticket office. Into the ticket office. Med 10 åker buss till Pylos. Eller ja, förhoppningsvis till Pylos. Kanske till Kalamata. Ta oss till båten på någon vänster. Fan vad sjukt alltså. Regnet kom precis när vi kom fram nu till Pylos. Men nu är vi fan framme alltså. Vad gör vi nu då? Direkt till båten. Vamos alla... Alla... Båt då. Chill att det regnar. Ja fan, det är nice. Framme i Pylos. What up? Har vi med allting eller? Jävlar vad sjukt det här är alltså. Vad fan har vi gjort? Det är sjukt alltså. Kan man vara? Köpt en jävla segelbåt alltså. För fan vad sjukt att vi har gjort det. Ja vänner. Wow. Shit alltså. Ja, jag tog fram dem också. Ajt, vad händer nu då, boys? Nu har vi fixat det. Kolla. Det är el. Jag och Hampe har löst de här sladdarna. Yes, vi har gått runt hela den här marinan och frågat alla båtar som lägger här om hjälp med sladd. Och här är vi. Ja, den där fick vi låna av en holländare som var skitskön. Vilken glad jag är alltså. Han ligger där. Jag är också glad alltså, äntligen. Nu börjar jag jobba på riktigt. Ey, stor skål boys. Bra jävla work boys. Kör, sjung och på la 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 la. Slipa, kör. Var har vi Linda? Vi har sagt att vi inte vet hur man seglar och att vi precis har köpt båten. Så de är väldigt nyfikna på vad vi håller på med. Kolla, Bennys hår. Är det blått? Ja, det har slipat så jäkla mycket så att det är blått. Då är det lika något. Vi har väntat på Vasilis, som vi trodde inte skulle dyka upp för att han är försenad såklart. Men det är han som då ska hjälpa oss sjösätta vår båt för att han har fordonet som kan lyfta upp båten. Nu jävlar alltså. Nu sätter vi i den här skiten. What do you want now? Just painted. Give me. Boys are like baby face girls. I'm a criminal. Show you where the shoes go. What a typical mother.
Okej, nu ska vi pröva motorn för första gången. Ni sjösar båten, och nu vet vi inte om vad motor funkar. Det kan man inte pröva på land. Vad gör man med den? Ska vi prova? Ja, kör alltså. Fan vad det piper. Den här kan vi ta ut. Är det dags att checka motorn? Dags. Moment of truth. Ja, den är så där alltså. Lite framåt, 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 framåt. Ganska mycket framåt nu alltså. Frågan är om den får något bränsle alltså. Det är lite där. Mannen! What the fuck? Lite lägre. Wow! Hur fan vad tungt! Hurra! Hej, batteriet 14, bror! Mannen, vad fan är det som... Vad har du gjort, mannen? Funkar skit. Nu har vi en motor också. Och vilken jävla kväll. Låt den här gå nu till ett tag. Okej, fan, inte bli bättre. Jag måste fan facetamma farsan. Ja, för fan alltså. Det här, nu snackar vi grejer. Nu har vi fan gjort något bra här. Update. Benny har bränd röv. Och batteriet funkar. Ja, motorn funkar. Men batteriet är dåligt. Vi har köpt ett nytt batteri då. Som vi ska sätta in. Just nu lägger le batteriet på 1288. Så. Koppla in det på exakt samma ställe. Hej, Harry. Harry. Vi ställer bara in batteriet. Ska ni läsa anteckningarna först? Kan vi dra på gamla batteriet? Nya batteriet. Harry! Jag ska se götten där. Hoppas vi här. Nice! Nice! Fan vad bra. Kan dra ner den till noll. Helt? Ja. Fan vad tungt! Fan vad sjukt, shit alltså. Alltså! Det här är ju asnice alltså! Damn! Nytt batteri alltså! Fan vad vi håller på med skit alltså! Alltså det här blogginlägget kommer vara så här. Ja, det kommer vara långt! Och så gick det så här, skit bra, och sen gick det här, och sen gick det så här, och sen gick det så här. Then came the violence. What's the point of it anyway? If I never believed anything you said. Got issues, our fights, they get too ugly. Are we young and in love? Young and in love. I never should have let you walk away from the party. I'm rethinking it now. Rethinking it now.